Att skaka ut de sista dropparna ur bensinslangen är ett sätt att spara pengar. Ett annat sätt är att göra som Jocke och Amanda som skaffar sitt toapapper helt gratis på olika kaféer och restauranger. Jag kan man säga. Nej, många bäckar små. Ja. Vi brukar ofta gå ut och hämta gratis grejer då från snabba ställen. Och även kaféer och sådär, men snabba ställen. Det finns ju överallt som McDonald's och så. Brukar vi också ha socker här i, men det är helt slut efter att vi har bakat och lite sådär. Så det måste vi ha. Har vi en ketchupflaska som är... ja, det är den i skott som slut. Det är bara lite torkat där inne typ. Så det måste vi också hämta från Donken, hade vi tänkt. Vi plockar upp gratis grejer på grund av att man sparar så otroligt mycket pengar på det. Eller vi har märkt i alla fall att vi gör det. Vi har märkt att det kan skilja flera hundralappar och tusenlappar till och med i vårt levande än vi gjorde innan. Jag tar salt lite. Vi brukar gå ganska rakt in och dela upp sysslorna. Amanda tar ketchup då, så kör jag resten salt, socker och peppar och sugrör. Om man tänker sig, när man går på snabbmarscherna och tar de här typiska salt, socker, peppar och ketchup. Bara det är liksom, det är nästan 200 spänn liksom. Så att tar man det gratis så 200 spänn i fickan istället. Jag tror det räcker, va? När vi hämtar gratis prylar kan man få lite blickar på sig och ja. Vi fortsätter, vi bara struntar i det och liksom går vidare. Singellock här. Nej, skit i det. Fan, vad hård de var idag. Mm. Grinkärring.